Hejsan och välkomna till Örebro Akvariefisk. Vi hoppar ju över för förra veckan så det blir lite extra att visa den här veckan. Så det är en hel del att gå igenom. Så vi kan börja med att ha kommit lite nya växter i veckan. Lite svärdplantor och hygrofila. Bland annat anubias. Aponogeton. Där börjar bli riktigt snygga. Bra storlek på. Det blir en stor växel. Vallisneria. Det finns en del av varje i alla fall. Sen har det kommit rötter. De här är ganska stora. Sen har det kommit sådana som är lite mindre. Snygga. Det finns olika storlekar. Då har det kommit startpaket på akvarium, vi hade bara svarta, nu finns det vita också. De här är 58 liter och de är 54 liter. De här finns i svart och vitt och de är bara i svart. Sen har det kommit en massa grus. I olika färger, grus och sand. I olika storlekar och färger. Svart, naturfärgat, cyklidsand. Soil. Ja, då kommer det mesta. Vitt, grus. Så det finns lite av varje helt enkelt. Och så har det kommit mindre akvarium, 30 liters, Ciano. De är kompletta med belysning, pump och doppvärmare. Finns i svart och vitt. Om man vill ha. Och sen har det kommit plastväxter och det kommer nya. För det var lite dåligt om, så det är påfyllt. Olika storlekar på dem också och färger. Så har det kommit sådana här JBL's Aqua In and Out, en del som man frågar efter. Och sådana här stora gröna hovar som jag använder själv mycket. Det finns ett par stycken om man vill ha. Så har det kommit Juppie Kobolt Blå. De där säljs i par, 80 kronor per par. Amazonas Kulfisk. Här är rödstjärtad kulfisk. De gömmer sig lite. Lite blyga. Lite guppemix från en kund. Fina. Ska vi se vad vi ska hitta på mer. Fembandsbarb och röda svärdbärare, riktigt fina. Pistogram och kakaroides, ja det står en där. De gömmer sig men det finns här i alla fall. Sen har vi de här stora påfåglarna här kvar om de vill ha. ₹250 styck om någon vill ha båda. De här kom in från en kund. Det är fyra stycken Veja Melanura. Spotted Chiapas heter de. De där har jag odlat en gång i tiden. De blir riktigt fina när de blir stora med blåa prickar på kroppen. Och snälla för sin storlek. Här Ocellatus Gold. Lampilogus och Ceratuskal, den snäcklekande Tanganyika cyklid. En liten fisk med stor attityd. Hästnosmalar. Den där kan jag, Biotodoma Cupido kan jag visa med. Det finns tre kvar. Dvärgrami, Neon Kobolt heter de där. Sen är det rödmustetror.
Riktigt fina. Lite blåa räkor finns det kvar med om någon vill ha. Ett gäng. Och lite Busche Palandra. Finns det orangea räkor. Ni och här är dina orangea från där. Kommer små gula handtensiklider, eller guld. Handtensiklid guld. Snarare kommer små klogrodor, nya. Fick bara bruna, fanns inga guldfärger den här gången tyvärr. Snarare kommer en liten annan kompis här, en drakkulfisk. Tetraodon palembangenensis. Blir 18-20 cm. Coola fiskar. Snarare kommer nya diskusar. Blue Diamond och Kobalt från Stenker i Tyskland. Riktigt fina var de. Jämn storlek och jättebra kvalitet. Äter bra gör de. De kom igår men äter jättebra redan. Och sitter en Adonis på sidan där. Och en L204. Sen har det kommit säkert massa mer. Siamesiska algätare har kommit nya, de har bra storlek på den här gången. Där går en liten munruvare, Pseudocanelabrus multicolor, går en hona och tuggar där inne. Har det kommit guldskalader. Riktigt bra storlek och fina fenor. Så har det kommit plati. Salt and pepper heter ju de där i lite olika färger. Det finns två olika varianter i. Så har det kommit svärdbärare. Lyra mix. Så det finns... Det fanns bara röd lyra förut, nu finns det lite prickiga och någon grön. Coola. Marmorskalarer kommer också. Också bra storlek på. Liten flowerhorn. Det finns två, går det en i ett annat akvarium med. Om det har attityd. Kommer in några diskus med. Några röd pigeon och red melon. Som är lite större än de vi såg där borta. De är från Imaso de. Nu har det kommit in svärdbärare. Några olika varianter. Och smycketetra det också. Guldtetra. Så har det kommit nya Cryptoheros myrna. Eller Amatitlania som de heter nu. De är riktigt snygga. Här har vi Metiakima Barlovi. De där kör vi extra pris på. Så vi kör... 50 kronor styck. Får man köpa många man vill för det priset. Så länge de räcker. Sen har det kommit Corridoras Canei. De ligger där. De är nya. Sen har det kommit en annan kryptohero som jag aldrig har haft. Som jag såg på listorna. Så det ska bli intressant att se hur de blir.
Cryptoheros chetumalensis. Jag har aldrig sett dem i någon butik i Sverige i alla fall, men jag kan ju missa det, men jag tror de är lite udda här. Så vi får se. Sen har det kommit chokladmalar, ligger där inne i. Finns randiga och prickiga. Knorrmalar brukar man kalla dem där också. Snart kommer Garra Flavatra, stenaljätare. Sitter den på sidan där. Finns ett gäng sådana. Och metallpansarmalar. Finns också. Massor. Snygga kampfiskkonor. Dumbo ears. Sen går det vanliga algätare där i. Både bruna och guldfärgade. De man brukar kalla för kinesiska algätare. Chattestoma ligger det där. Vi chattar som Chattestoma mix. Finns ett gäng sådana. Chokladcyklidra på min. Med bra storlek. Det finns 7-8 stycken. Det är ett lekpar och sen är det deras yngel som har blivit stora helt enkelt. Sen har det kommit in levande foder. Det finns vita mygglarver. Jag fick inga blackworms tyvärr, men levande vita mygg finns rätt mycket av. Så om vi inte ses så får ni ha en god jul och ha det så bra. Tack och hej!